föreställning om den ännu mer storslagna Kristina Nilssons liv. Tack. Vi ska strax sätta igång, men först tänkte jag att vi tar en kort beskrivning om vem Kristina var. Hasse! Tack! Kvinnan på bilden här. Det är Kristina Nilsson. Kanske den mest berömda svensken genom tiderna. Under 1800-talet tog hon världen med storm med sin briljanta röst och med sina skådespelartalanger. Hon föddes den 20 augusti 1843 på gården Sjöabol, även kallad Snugge, i Vederslövs församling Kronobergs län. Familjen var fattig och som liten flicka hjälpte Kristina till med familjeförsörjningen genom att spela fiol och sjunga på värdshus och marknader. Hon gjorde sig tidigt känd som Stina på backen och ryktet om hennes musikaliska talang spred sig ända till huvudstaden. Hennes röst tog henne så småningom vidare ut i världen och under större delen av hennes liv var hemstaden Paris. Efter en lång karriär där den ena succén avlöste den andra, ofantligt rik och med den nya titeln grevinnan de Casa Miranda, återvände Stina på backen hem till Sverige en sista gång år 1921. Kort därefter avlider hon, 78 år gammal, och vilar idag på Tegnérkyrkogården i Växjö. Precis så. Och den allra första scenen heter Dansa med grisar. Vad kul! Ja, ja. Och här vill vi visa var Kristina kommer ifrån. Fattigdomen, smutsen, arbetet, men också den lantliga friheten och närheten till naturen. Om du här är Kristina. Och ni där är grisar. Ja. Men usch, vad äckligt! Jag vet inte om det var någon smutsig gris. Skådisar. Jag trodde detta var en musikal. Ja, men nu är det jag som bestämmer och du får vara en gris. Men kan inte jag få vara gris då eftersom att jag gillar djur och sånt? Nej, det är bättre om du är trummis. Ja, men då sätter vi igång då. Ja. Kan vi få ett groove? Yeah.
landet och härvat. Och de sa att hon Kristina var världsstjärna. För en grispublik då, eller? Ja, eller hur? Hon kanske var med i Skatelandska Talent eller något. Jag ser mig själv som Hamlet Månstråle. Välkommen in på scen, Stina på backen! Thank you.
lyssnar på din musik så hör jag inte mitt öra, utan jag känner musiken i hjärtat. Känner? Ja, jag tycker mer att det låter som en kamel som kräks. Musik. Kristina Skatelöf. Musik skulle låta. Ja, precis. Du har helt rätt. Riktig musik. Skulle det där vara riktig musik? Den där fisförnäma, stelbenta överklassmusiken. Vara riktig musik. Den saknar ju totalt sväng och känsla. Fast där har du en väldigt bra poäng. Tack, jag håller med dig. Tack. Ni vet inte vad ni snackar om. Ni skulle inte känna igen en känsla om den så stod och knackade på era trumhinnor. Det blir inte känslosam musik bara för att musikanterna spelar både falskt och ofraserat på dåliga instrument. Det tänkte jag inte på, men du har rätt. Som om du skulle känna igen en riktig skala om den så klättrade upp för din ryggrad med ishackor, din tempererade dressur. Men vad är det du säger? Men var hon snygg då? Va? Var hon snygg? Jag menar, om hon nu är så känd som ni säger då, så måste hon väl vara snygg. På den tiden brydde man sig inte om så ytliga ting som utseendet. Det var talangen som räknades inom den klassiska musiken. Musikalisk genialitet, briljans och interpretation. Men lyssna vad som står här. Med ett obeskrivbara blåa ögon som reflekterade det nordiska sjönas vatten. Och hennes blonda hår som påminner om sagogestalternas bidrog i mycket hög grad till att forma den idealiserade bilden av den oemotståndliga. Hon blev den tillbedjansvärda gudinnan. Trams! Hon må ha varit snygg, det kan jag hålla med om. Men ett sådant musikaliskt geni som Kristina innebar garanterad framgång. Var och en kunde ju höra hennes begåvning. Ja! Då kör vi London-debuten! Okej. London, juni 1867. Londonborna ska för första gången få höra Kristina sjunga. Teaterdirektör Maplesen. Teaterdirektör Maplesen vet att framträdandet kommer att bli avgörande för Kristinas framtid. Det bara måste bli succé. I had enough of this!
We better off in a nice clean gay. Leave her, Johnny, leave her. Spelade så fick sitt slut.
Thank you.
Kristina aldrig skulle glömma. 30 personer skadades och 6 stycken blev ihjältrampade. Kristina gav aldrig mer några framträdande från hotellbalkongen. Dessutom hade hon ju en man som kunde försörja henne, så hon behövde ju inte jobba själv. Så kan det ju ha varit. För det är varje kvinnas våta dröm, att bli försörjd av någon annan. Stanna hemma hela dagarna och hoppas på en slant då och då, så att hon kan gå och dricka te med de andra lyckligt lottade fruarna. Dessutom hade August inga pengar, utan det var Kristina som försörjde hans spekulativa börshandel, som resulterade i stora förluster. Ja, det var minstan en redig kvinna det. Har ni förresten hört historien om när Kristina var på björnjakt? Nej. Då får ni höra den nu. Året var 1873. Ryssland, januari månad. Kristina är mitt i en Rysslandsturné som ska ta hennes berömmelse till nya höjder. Kristina och hennes äkta make August befinner sig på hotellet i sällskap av skådespelerskan Madame Baska och hotellägare Herr Litsch. Ja, här har ni manus. Läs nu min inlevelse. Ja, okej. Vi ska försöka. Ja. Är det jag? Precis. Kör bort. Okej. Ja. Jag ska bege mig på björnjakt igen. Björn? Finns det björnar här? Oja, jag älskar björnjakt. Björnjakt? Är det sant? Det låter förskräckligt. Förskräckligt? Nej, tycker inte jag. Jag har sett björnar förr. Får jag också följa med på jakten? Thank you.
sentimental scen där Kristina tänker tillbaka på sitt liv och berömmelsens förgänglighet samtidigt som hon sakta dör i sviterna av en lunginflammation. Thank you.
Lilla Vinna.